Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker 2 Race med Kraftan och Adam. Hallå! Ja, vad jävla vad det är för jävla hallå? Jag satt i halsen samtidigt. Ja, vi kör samma regler som innan. 20 minuter, flest vinster. Alls bra. Minst hostningar. Vinner, då har jag förlorat. Det är det som var liksom målet för den här banan liksom. Du får inte hosta då. Aj. Oh, jävlar. Men den där gröna snubben första räddaren i nöden. Varför? Du dödade det skelettet precis när han hoppade där framme. Han hade dött annars. Nej. Alltså de här jäkla Poda Boos, alltså jag hatar dem. Jag hatar dem också. Åh, vad hemskt. Är man insiktad på att döda en drybone eller subdue en drybone? Subdue? Låt den, vad är det? Va? Var den exakt där? Jag tror inte alls någon. Vad gjorde ni? Nej, Kraftan, han hoppade. Och det fanns ingen plattform. Den kom fram millisekund. Ja, jag kom vidare. Oh, crap. Det här klarar bossen också. Nej. Åh, någon är här. Nej men, Poda Boo. Åh, oh, kom igen. Slut. Wow. Ja, slut. Första vinsten går till Mia. Ja du. Eran revansch går inte så jävla bra du. Jag förstår inte vad du menar, jag vann ju precis. Alltså. Mada. Vi körde våra namn baklänges. Mark. Och Krafta. Krafta? Ja, namnen baklänges. Så jag har Mada. Och så är det ju Mark för dig som K1. Jag kan inte säga det baklänges för jag vet inte. Mitt och, baklänges är ju Sukra. Nej, det är Mark bara. Och så K1 har du där alltså baklänges så. Åh, det är 5 rör med coins. What? Mm, det här är intressant. Ja, du kunde hjälpa mig upp där kanske. Aha. Det var inte alls intressant. Okej. Oj, vänta. Jag ser inte hur det ska. Finns det en coin uppe? Ja, det är en coin. Okej, det var bra. Tack. Ja, du är här. Hej. Tja. Ah, den leder till samma. Vilket rör ni nere i? Det första. Det första. Okej, då tar jag andra. Där kan du. Ja, vad fan, det här är ju det första. Jaha, ni menar första till vänster, inte det första som man stött på. Då tar det här. Det där är det första man stöter på, Marcus. Men vad? Det är samma rör. Ja. Ah. Jävla skit. Okej. Okay. Oh shit, var en coin direkt uppe. Men. Väldigt intressant. Vad fan är det här för jävla bana? Nej, nej! Okej, jag hoppas ni alla som kollar på den här videon kollar på deras skärm just där. För det där var fan pinsamt. Oj. Vem är här? Någon är här. Varför är folk här? Nej, you fucking...
Alltså det här är väldigt, väldigt konstigt. Vad gör ni egentligen? Tar ni inga coins eller? Jag har inte hittat ett enda coin. Jag har tagit två eller tre tror jag. Jag har också tagit två eller tre. One up. Till Adam. Hittar du en one up? Jag hittar också en one up. Ja, ah, han hittar båda one up. Jag är tillbaka. Jag har ingen aning vart man ska nu. Det känns som alla de här är connectade på något sätt. Huh. Ah, det här man ska sluta. Ah. Okej. Okay. Jag förstår. Så de här går till samma ställe, men det går inte att ta sig här från någon annanstans. Kan du boosta upp mig här? Visst. Det är ingenting här uppe. Okej. Okej, så det finns bara en rätt väg igenom. Och Marcus är på den. Ja, där var jag innan också. Ja. Mm. Men det borde finnas ett till coin här. Jaha, men... Ja, ah, okej. Okay. Varför här hittade jag sista coinet då? Så där du boostade upp mig var sista coinet? Det var slutet, exakt. Då går jag tillbaka och kollar. Mm. Det borde finnas ett där du är nu, Marcus. Men det är inte till höger. För jag hoppade ut till höger och där var det inte. Okej. Okay. Är det glida ner emellan någonstans där? Kanske. Här nere fanns ju ett rör. Här nere. Under preserven. Ja. Det gick jag aldrig in i. För jag hoppade upp lite direkt. Ah, det gick inte jag heller in i. Det kan vara det. Ja, det var inte glida ner där nere i alla fall. Nej. Men då försöker jag med det. Att ta den... Ja, det står ju en pil till den så det kanske är dit man ska. Hej. Hej. Ja, här är det. Sista. Ja. Ja, man ska upp igen så. Nej, du. Jag med. Ja. Är alla här? Alla är i början. Okej, vi bara boostar upp någon i slutet. Behöver vi ens det? Kan vi inte bara ta... Nej, det kan vi inte. Ja. Tack. Så, och sen går du tillbaks ett rum. Ja, så är nyckeln precis vid dörren. Det var snö jag tog. Slog bort hans yxa med ett skal. Här är nyckeln. Mm. Come on. Nu. Come on, come on, come on. Dö inte nu, Marcus. Dö inte nu. Oh shit, he's got protection. Nej! Han tog den ändå. Vad fan, det är asviktigt sådana här, det är bra. Ja, oh, men... Oh. Jag tänkte att det inte var slutet i alla fall. Jag kan säga att det är en pit. Nej. Vi är i fel dimension. Ja, just det. Shit. Och bara 100 sekunder. Okej, det är en boss mot slutet ser det ut som. Hej. Hej. Hahaha.
Det är upp här. Åh, oh, fan! Nej! Nej! Jo, så jävla snyggt alltså! Åh, oh, vad snyggt det var! Oh, jävla, det var snyggt faktiskt. Tjena, det var grymma vi var. Fast jag vann. Tjena, det var grymma vi var. Jag vill gärna ha ett halvt poäng till, Marcus. Ja, oh, just det. Och Kaftan som sa ett halvt. Fy fan, den alltså. Ja. Hade jag inte satsade, jag satsade ju på att hoppa på dig. Gör du? Ja, jag vet att du inte kan ta över basen, men jag bara hoppades att du skulle försöka hoppa upp på plattformen och jag skulle hoppa på ditt huvud. Troll for kids. Så det är väldigt simpla trolls. Så vi ska inte gå på detta alltså. Kolla, det här kommer vara första trollet. Här. Det var också ett dumt roll. Snyggt där, Marcus. Det var inte fint. Wow! Här! Nej, okej. Okay. Har någon testat gå in dörren? Nej. Men jag tror det är troll. Det ser inte ut att vara troll faktiskt. Vem blockar vem? Ja, ingen blockar någon. Ja, men... Jo. Åh, vad jobbig den är nu. Det är dit man ska alltså. Ja. Jag lade iväg så. Jag gillar att vi behöver inte ha stjärnan. Det är det. Ja. Du har ju släppt lös alla, Marcus. Mm. Jag tyckte det lät som en bra idé, faktiskt. Nej! Ja, målet är där då. Fan, avskyr mig själv alltså. Att jag gick på ett så simpel troll. Jag dog, Marcus. Åh, gjorde du? Ja. Vad är det som händer nu? Åh, oh, shit, alla är döda. Fan vad gud. Ja. Jag tror inte man behöver nyckeln. Det tror inte jag heller, det här är hemskt. Nej, jag dog igen. Marcus kommer vinna nu. Fast jag vill... Nej. Stanna ja, här. Det är inte ens... Det var inte ens något farligt där under. Vad är det här? Nej! Han är fast igen! Han är fast igen! Alltså, fast... du skojar mig. Nej! Och du, Kraftan är på väg nu. Han kommer sno det här. Ja, Kraftan tar detta nu. Han är också fast. Alltså, fan vad alla fastnar. Och jag har... Okej, du tar detta nu. Om inte du också fastnar. Sluta dö och vinna sig. Det fastnar i halsen, så... Nej, nej, åh! Oh. Nej, nej, nej! Hej! Dö, Marcus! Dö! Du får inte vinna nu. Oh. Den dörren kommer inte leda rätt. Jo! Det gjorde den. Nej! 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 Du förtjänade inte det, Marcus. Du förtjänade det faktiskt. Du gjorde faktiskt mycket jobb. Gjorde jag det? Eller ja, det här var en sån bana som man var ju tvungen att göra hela jobbet för att komma till målet oavsett. Ja. Jag är bara så ledsen att jag dog till en sån grej. Jag skulle bara sprungit och hoppat, men jag var rädd. Så många personer hade kunnat ta det innan det där. Ja. Vi borde inte slösa bort alltså, det var så bra att du hade hoppat upp alla blocken i det stället där du ja. Så fast.
Jag var excited. Men det är ju det att du vill ju inte chansa på att det finns ett som du kan hoppa upp på. För exakt. Då hade det varit bättre. Jag tror det var så på nästa ställe nämligen. För jag fastnade också under block, men jag fortsatte att hoppa. Vad är det här? Det där är fusk. Wow! Va? Vad fan gjorde jag? Vad händer? Nej! Åh! Oh, jävlar vad man... Det är en osynlig boot. Oh, okej. Okay. What? Ha! En bugg! Jag hade varit med om den här buggen. Vilken jävla... Så flög! Det är en flygande boot också. Ha, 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 ha. Oh, vad vänta, varför fick vi han inte det? Ah, nej! Hur kom du igenom? Ja, vänta, det är kört för det. Ja. Men det är, jag har också tid på mig. Ja. Fan, nu måste jag döva för att den ska spana igen. Fan, vad konstig bugg alltså. Nej, hur snodde du den av mig? Gå bara in i dörren. Det här är riktigt. Hur fan ska man klå honom? Du kan hoppa på honom. Ja, oh, det är ground pound. Nej, du bara hoppar. Men det gäller att undvika alla hans... Det är så jävla South Park där. Nej, jag är död. Nej. Han får inte fortsätta så här. Åh, oh, jävlar. Åh. Åh. Nej. Snälla, nej. Bort han. Från det. Det här är ju sista, det är det. Alltså, det här är så jävla dumt. Nej! Vad jävla annan? Ja, men vappa. Nej. Nej! Nej, vad? Oh. Jag förlorade min son. Yes! Ja, ett halvt i alla fall. Ja. Förlorade du din boot? Ja. Var det för att jag gjorde en ground pound? Nej, jag tror han hoppade ur den. Ja, oh, råkar du klicka på en R eller L? Nej. Nej, okej. Okay. Jag tror inte du kan ground poundas ur den. Man kan ju göra en shockwave när man ground poundar, men jag vet inte om det är... Inte med den. Eller, jag vet inte vilken det var. Ja, det kanske är en stora om man kan med. Nej, du kan göra det med booten. Den, alltså klacken. Ja. Inte med... Med vanliga booten så kan du göra den som skjuter ut åt sidorna. Ja, jag sett det jag menar. Ja, är det den shockwaven du menar? Ja, jag sett. Okay. Nej. Ja, man ska gå upp, inte. Nej. Nej, de har reset. Oh! Nej! Ja, ett halvt i alla fall. Ja. Åh, jag var så nära på att hoppa på ditt huvud. Oh. Jag var inte säker på att man kan slå den uppåt. Jag visste att man kan slå den neråt, liksom. Mm. Ja, nu är det sista banan. Nu är det 19 och 18. Okej, en och en halva. Jag har tagit en och en halva denna gången, så kan göra det igen. En och en halva. Och du måste ta en one-up och... Ja, det blir lika och då måste vi fortsätta. Ja. Och då kan kraften komma tillbaka och vinna med 4,5 till. Då måste han vinna 4 i rad utan att vi tar en enda one-up. Ja, jag vet inte. Han måste vinna en clean. 1-1, but the floor is missing. Ja, oh, det är... Jaha, okej. Okay.
Ja, just det. Floor var ju missing, ja. Just det. Ja, då går inte den, nej. Marcus kommer vinna den här. Oh, den här är saftig. Eller, nej, den var inte så saftig. Verkar inte vara några fiender. Det var lätt. Lätt och lätt. Marcus, du kan ju hela den banan. Ja, och platforming utan monster är typ det bästa jag vet. Mm. Jag kan faktiskt inte hela den banan. Jag kan bara warpvägen. Och det är den enda jag inte kan. Jag kan hela banan, men jag tänkte att jag var jättesmart för jag tog underground-vägen. Den är ju snabbare. Den tar ju det till slutet direkt nästan. Mm. Oh, just det. Golvet var ju borta. Mm. Ja, där var det över. Så, jag såg er två hade så här kommatecken i era scores. Så jag trodde det var mycket mer att det var så dubbelsiffrigt och min var bara enkelsiffrigt. Ja, men då fick jag 25 poäng, Marcus. Ja. Ja, men 5 poäng, fan vad gött, härligt. Ska du avsluta videon någon gång? Ja. Det brukar gå segt ibland, men tack så mycket till att ni var med. Tack så mycket till alla som har kollat. Och glöm inte att tumma upp, prenumerera, alltid sådär. Och så hörs vi nästan. Ha det så bra, hej då. Hej då. Hej då.